Jag heter Colin Hale. Jag är projektledare inom hållbart resande på Växjö kommun i trafikenheten. Alltså Växjö har förutsättningar att bli en jättebra cykelstad. Men man kan säga att cykelkulturen här är lite ensidig. Så ungefär 80% av cykelförsäljning är en vanlig stadscykel. Men när man jämför med Danmark, det är det ganska vanligt att man köper en lastcykel om man skaffar barn eller ska transportera grejer. Men här är det man köper bilen på en gång. På Växjö kommuns webbsida har vi en dedikerad webbsida för cykelbiblioteket där man kan gå in och läsa all information om cyklarna och hur det fungerar med bokningen. Vi har också samarbete med 4 butiker som sköter utlåning av cyklarna. Jag heter Janne och har en liten cykelbutik och säljer specialcyklar och servar alla typer av cyklar. Colin som håller i cykelbiblioteket frågade oss som jobbar med cyklar om vi var intresserade. Jag tyckte det var ett trevligt koncept och så av den anledningen finns jag med här. Det finns ju flera varianter av lastcyklar och jag har ju dels trehjuliga lastcyklar som är den vanligaste modellen och även tvåhjuliga. Ja, jag tycker det fungerar bra, lånesystemet. Man bokar sig på kommunens hemsida. De som har valt de cyklar jag har här, de får ju komma hit och hämta ut cykeln och använda den 3 veckor. Sen kommer de tillbaka med den, ofta med glada miner att det fungerat väl. Det är ju som alla mekaniska produkter behöver lite service emellanåt. Och cyklarna vill ha lite support. Jag kollar ju upp så det är luft i däcken, växlarna fungerar, kedjan är uppsträckt och kanske behöver lite olja emellanåt. Att välja en lastcykel är ju många plusvärden. Att kanske ersätta många biltransporter. Har man inte så långt så fungerar det bra att cykla. Det är många plusvärden att starta ett cykelbibliotek på något sätt. För att det här med cykel har ju blivit lite mer modernt eller inne av olika anledningar. Miljön, trångt med bilarna inne i stan, väldigt svårt att parkera. Cykeln tar sig fram smidigt. Så att kan cykelbiblioteket hjälpa till att folk skaffar en cykel och parkera sin bil lite oftare så är det många fördelar.